Välkomna till Think and Drink, kanalen med onödigt vetande om drinkar. Innan jag ger mig i kast med avsnitt med enskilda drinkar kunde det vara på sin plats som jag gav en förklaring eller definition på ordet drink. Ja, det är inte min egen definition, men det är den definition jag har valt att använda. En drink är antingen en long drink, short drink eller grogg. Long drink och short drink är båda cocktails. Men vad är alla uttryck som sours, martinis, flips, collins? Ja, det är drinktyper vars definition jag hoppas kunna återkomma till när de dyker upp i olika avsnitt om enskilda drinkar. Men nu gällde det ju definitionen av begreppen cocktail och grogg. En cocktail, det är en drink som består av 3 eller fler ingredienser. Medan en grogg, det är en drink som består av 2 ingredienser. Så en gin och tonic är per definition en grogg. Ända tills du pressar citronen från garneringen över drinken, för då blir det en cocktail. Jag har en del att säga om inbördesförhållandet mellan ingredienserna i drinkar, men jag tänker jag bränner av etymologin bakom de 2 begreppen först. På frågan var cocktails ordet kommer ifrån, snarare stjälper än hjälper internet dig. Det enda som alla tycks vara eniga om är att cocktail som ord först dök upp i tryck 1806 i Amerika. Efter att ha hittat ett 30-tal gav jag upp och leta, för då började de flesta likna varandra. Det var alltid någon typ eller företeelse från förr som kallades för cock eller cocktail, med cock i betydelsen av cock, i den sexuella meningen alltså. Jag gallrar friskt i utbudet och nämner bara några av dem jag tyckte var mest spännande eller intressanta här. Aztekprinsessan Xochitl, vilket betyder blomma, serverade en amerikansk general en drink. Och amerikanen och jag kunde inte uttala hennes namn, så det blev cocktail. En apotekare i New Orleans, P. Charles, som är berömd för sin bitter, serverade medicinalsprit i äggkoppar, cocktail på franska. Och återigen har både amerikaner och jag svårt att uttala det, så det blev cocktail. Vi går på tuppfäktning. Där äggade man upp tupparna med bröd indränkt i alkohol. Cocks ale. Ja, ägga upp var medveten vits. Drinkar serverades till segraren och i drinkarna placerades fjädrar som drinkpinnar. Där antalet drinkpinnar motsvarade fjädrar som var kvar på den vinnande tuppens svans. Den förklaring jag tycker mig hitta i flest källor, bland annat The Oxford English Dictionary, det är att det handlar om kapplöpningshästar med stubbad svans, docked tail på engelska. En kortklippt svans står upp snarare än hänger ner. Ni som kan engelska fattar då kanske varför man ansåg att hästen hade en cocktail. Uttrycket användes för hästar av blandras, inte för fullblod eller mixad ras. Så steget till en mixad dryck känns ju helt plötsligt inte så långt. En annan källa sa att cocktail, det var den blandning av cayennepeppar eller ingefära som man stoppade i rumpan på hästen för att svansen skulle lyfta och få hästen att se mycket piggare ut än vad den egentligen var. Men förklaringarna tar ju inte slut där. Det västafrikanska ordet för skorpion, kaketal, till exempel, eftersom båda har ett stick. Cola de gallo, Mexiko igen. Där fick engelska seglare röra sina drinkar med hjälp av en rot som liknade en tuppsvans. Fler tupphistorier. Den här från en krog i slutet på 1700-talet i New York, där krogägaren har lovat att servera sina kunder en stulen kyckling. Det gjorde nu aldrig krogägaren och blev retad för det. Så hennes vänner serverade till slut roast stolen roaster
plus efterrätt en drink på rom och fruktjuice. Ja, en grogg då egentligen. Garnerad med fjädrar från den stulna kycklingen. En officer gillade det här och skrek mer cocktails. Och så en sista. Även denna från USA. Värdshuset Cock and Bottle i Virginia hade en skylt som visade en träplugg och en flaska. Detta för att visa att här serveras både öl och vin. Flaskan symboliserar vin och korken, ja det är pluggen i öltunnan. Den kallades på den tiden för kock. Bottensatsen i en tunna, det var det billigaste drickat, den kallades för tail. Ändå var det en kund som var missnöjd med kvaliteten på tailen. Så han gick hem och gjorde sin egen brygd, men den blev så dålig så han var tvungen att blanda ut den med andra godsaker och på så sätt uppfanns cocktail. Att härleda ordet grogg är betydligt enklare. För här är alla överens om att grogg det kommer av admiral Edward Vernon i engelska flottan som den 12 augusti 1740 beordrade sina mannar att blanda vatten i sin romranson. Ett impopulärt beslut självklart. Vernons öknamn var Old Grog eller Ye Old Grog. Ett öknamn han har fått efter den rock i kraftigt uniformstyg av ylle han alltid bar. Jag kan vara ute och cykla här, men jag tror vi pratar om duffel. Tyget Duffel. Döpt efter en belgisk stad, Duffel. På engelska kallas tyget grogram, som är misshandlad franska. Grogram som betyder grov struktur, om jag har googlat rätt. Jag hittade också faktiskt att på 1800-talet så fyllde tunnbindare på fartyg tomma tunnor med kokande vatten och rullade runt om och fick på så sätt ut de sista dropparna av en dryck. Dessa tunnbindare kallades ofta för groggers, så då fick ju drycken heta grogg. Jag bör väl snabbt tillägga att det här är ju min definition av grogg. Det vill säga 2 ingredienser, sprit och groggvirke. Men ordet grogg används över stora delar av världen. I Karibien kan man få en grogg som innehåller rom, fruktjuicer, kanel och honung. En cocktail med andra ord. I norra Tyskland är en grogg en romtoddy. Alltså en dryck på rom, socker och varmt vatten. I andra delar av Europa används ordet grogg vanligen för en varm tedryck med citron, saft, honung, rom. Den dricker man typiskt på vintern mot sjukdomar. Old Grogs recept, om man nu kan kalla det, hade proportionerna 4:1. Där 11 deciliter vatten blandades med 2,84 deciliter rom. Och på tal om proportioner förhållanden. Även om vi har ett så subjektivt ämne som drinkar, där tycke och smak självklart är viktigt, så finns där ett antal väl beprövade förhållanden mellan ingredienser som kan vara bra att ha lärt sig. Och proportionerna vi pratar om här är alltså mellan starkt, sött, surt, syrligt. Den gyllene regeln är 2:1:1. 2 delar starkt sprit, 1 del sött, till exempel likör, sockerlag, och 1 del surt, syrligt som i citrusjuicer. Till exempel 2 delar gin, 1 del limejuice och 1 del sockerlag ger dig en väldigt bra gimlet. Byt ut ginen mot rom och du har fått en bra daiquiri. Men låt det starka vara tequila och du har fått Tommys Margarita. Förhållandet 3:2:1 ger en mer spritstark drink, men fortfarande en välbalanserad sådan. I 3:2:1-fallet kan man växla mellan vad som ska vara 2 delar sött eller syrligt. Några bra drinkar jag gillar som har 3:2:1 är till exempel 3 delar tequila, 2 delar Cointreau och 1 del limejuice. Och du har fått en margarita med saltad glaskant självklart.
Byta ut tequila mot konjak och du har en sidecar. Ja, med sockerkant då och inte en saltad kant. 3 delar bubbel, 2 delar bitter aperitif eller vermouth och en del sodavatten ger dig en sprits. Och pratar vi sprits måste man nämna Sture Bjärlins bok Sprits. Ett fantastiskt referensverk som alla borde äga ett ex av. Därför lägger jag information om boken nere i beskrivningen. Eller om du vill känna dig coolare än cool i 3-2-1-svängen. Ta 3 isbitar, häll över 2 fingrar Jack Daniels och en skvätt vatten. Och du dricker en 3-2-1-drink Frank Sinatra style. Vissa säger att Rusty Nail var hans favoritdrink. Men han begravdes med en flaska Jack Daniels, så jag vet inte. Det är väl dags att avsluta det här alldeles för långa avsnittet. I nästa avsnitt ska vi titta på Espresso Martini. Till nästa gång, skål och mixa lugnt. Mm.